Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Jag heter Maria och jag jobbar som gravid och nyfödd fotograf i Göteborg. Jag gjorde en video för ett tag sedan där jag gick igenom fotoregler som jag inte brukar följa när jag fotograferar. Och idag så ska vi istället prata om saker som jag brukar tänka på och saker som ni kan göra för att era bilder ska bli bättre. För det första, när man fotograferar så är det otroligt viktigt att tänka på var man har ljuset. Och det är också väldigt viktigt att ge sig ut och fota när det faktiskt är bra ljus. När jag var nyare så kunde jag fota hela tiden och så förstod jag varför vissa bilder blev tråkiga. Men det handlar ju faktiskt om att passa på när det är fint ute. Så ibland kanske man får anstränga sig lite extra för att ge sig ut när det är bra. Till exempel nu som jag är ute 40 minuter innan solnedgången för att få sånt där härligt motljus. En sak som är väldigt viktig när man är ute och fotar är att tänka på vad man har i bakgrunden. För det kan ju bli väldigt lätt att man får störande grejer bakom sig eller sin modell. Och därför är det väldigt viktigt att titta på så man slipper photoshoppa massor och kanske ändra lite vid fototillfället. För om man bara vrider sin kamera lite grann eller flyttar personen så blir bilden vips väldigt mycket finare. Så håll koll på hur bakgrunden ser ut för att slippa många jobbiga stunder i Photoshop. På samma sätt som det är viktigt att tänka på vad man har bakom sig eller bakom sin modell när man fotar, så är det också väldigt viktigt att tänka på vad man har framför sig. Jag brukar leta efter platser som har fin bakgrund men även öppna ytor, för att om man har något framför sig, till exempel ett rött hus med tegel, en blå bil eller liknande, då kan det ge konstiga skuggor och färgstick, alltså att det blir rött eller blått in i bilden, och det brukar inte bli så bra. En annan sak som kan vara viktigt att tänka på när man fotograferar är att man ska tänka på vad man har i bakgrunden även när det gäller saker som kan sticka ut. För som ni ser när jag står här, det ser ut som jag har horn i den här framingen för jag har grenar bakom mitt huvud. Så det kan bli väldigt konstigt eller roligt på bild. Så det kan vara väldigt bra att vara uppmärksam på sånt just för att det inte ska bli märkliga effekter som horn, saker som sticker ut ur huvudet eller ur näsan eller andra grejer. Om du har en horisont i bakgrunden så är det jätteviktigt att den är rak. Om du inte har lyckats fota den rak så brukar jag rätta till det i Photoshop. För annars kan det lätt bli en sjösjuk känsla när man tittar på bilderna. Här kan ni ju se hur det ser ut med en sned horisont jämfört med en rak tidigare. När man fotar så är det jätteviktigt att man vågar ta pauser och kollar i kameran så man har koll på vad man gör. Det är väldigt lätt om man fotar i manuellt läge, om man blir lite stressad, att man kanske inte tänker på att solen kan ändras, ljusförhållandena kan skifta. Och ibland kan det bli att bilderna blir helt kolsvarta eller kritvita eller bara felexponerade. Något som också är viktigt att tänka på när man fotograferar med väldigt kort skärpedjup, det är att man sätter fokus på det ögat som är närmast kameran. Om man har en vinkel som är så här och fokus sitter på det här ögat istället för detta, då kan det se lite märkligt ut eftersom detta ögat blir som en suddig blob. Så därför är det viktigt att tänka på att ha fokus på det ögat som är närmast kameran. För det är också väldigt stor skillnad. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att tumma upp den och prenumerera, så hörs vi snart igen i nästa video. Ha det bra så länge. Hej då!